Vilka går att förenkla till 2X? För att veta det så får jag ta och förenkla de här. Här så multiplicerar jag in en 2, så Då får jag 2X i kvadrat minus 2X. Sen kan jag inte göra så mycket mer. Här har jag 2X multiplicerat med 2X. Så det här in under rotentecknet kan jag skriva som 2 gånger 2 som är 4 x i kvadrat. Sen kan jag dela på det här rotentecknet så att jag får roten ur första faktorn som är 4 multiplicerat med roten ur andra faktorn som är x i kvadrat. Och Roten ur 4 det är 2 och roten ur x i kvadrat det är här x. Så här får jag det till 2x. Så b är en möjlighet. Sedan i c, här när jag förenklar, så faktoriserar jag ut en tvåa. Så då får jag x plus 1 här delat med 2. Då kan jag förenkla bort dem där. Så det här går att förenkla till x plus 1. Sen nästa här. Då utvecklar jag min första kvadreringsregel. Så då får jag x i kvadrat plus 2x här plus 1 minus x i kvadrat. De här båda går att förenkla så att jag får 2x plus 1 kvar. Och Det är ju inte heller 2x. Det är nära men inte riktigt. Sen har vi då E. 2X adderat med 2X. Det är detsamma som att skriva 2 multiplicerat med 2X. 2 gånger 2 det är 4, så det här går att skriva som 4X. Kan jag dela på det här också så får jag roten ur 4 multiplicerat med roten ur X. Roten ur 4 det är 2, men roten ur X kan jag inte göra så mycket åt. Så får jag det som svar. Och det är inte heller 2X. Så tar vi sista här. 2X adderat med 2X. Jag har alltså fyra stycken X genom 2. Fyra genom 2, det går två gånger. Så här har jag 2 X. Så alternativ F är också möjligt. Så svar. Det finns två stycken och det är B och F.